Ja, då var vi här i Minecraft igen. Ja. Ni kommer ihåg den här världen. Jag vet. Men. Ni vet det här fönstren vi byggde senast? Som äntligen vet hur man bygger fönster. Den är så bra. Och nu har vi gjort ganska fint här inne tycker jag. Lite mysigt, ja. Lite gång, så man går så här. La la la, la la la, liksom sådär. Oj, okej. Oj, här är växtgräs. Så. Ja. Hej. Jag har inte riktigt planerat något idag vad vi ska bygga. Men jag tänker att vi kan utforska lite. Faktiskt. Nu kan jag sätta ut en ugn där, men äsch. Det kan ju finnas saker man behöver. Och direkt när det börjar bli lite mörkare måste vi springa hem. För då kan det komma mobb. Alltså monster. Ja. Ja. Bam, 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 beep, you. Bam, bam. Klarar jag det där? Bam. Åh. Igen. Perfekt, ja. Det blir lite mörkt nu, men jag ska bara titta vad det finns här. Är det en stor äng, eller? Okej, här ska jag inte gå. Eller, kan man kunna gå här? Jo, det kunde man. Det är så många grottor här. Och nu måste vi springa hem. För nu så blir det natt och då kommer det monster. Och det vill vi inte att skada oss. Fast vi har ju för sig 100 liv. Men det är redan spannat natt. Åh, en spindel! Där. Vi måste hem till berget där. Och en creeper. Flera creeper. Herregud. Vi kan inte titta på dem. Vi ska inte titta på dem. Varg också. Okej, den här natten kom det väldigt mycket. Känner inte jag riktigt igen mig. Vad ska vi? Är kanske hit bort? Eller är det här? Jag tror att det kan vara här faktiskt. Ja, det var det. Ja, nu måste vi skyndas. Det är en Slenderman, eller Enderman här också. Så bra. Det var lite nära. Alltså, gud. Ja. Nu råkade jag sätta en liten cobblestone här som vi måste ta sönder med vår pickaxe. Bam. Ja. Ingen mobb här. Ja, den döda skelett. Perfekt. Ska vi prova att döda Endermannen? Eller vi har ju rätt så lite liv. Så vi måste nog äta lite. Jag ser inte att den är efter mig nu. Det är bra. Det är bra att den... Eller jo, den kan ju komma in här. Om den teleporterar sig.
lilla hanan. Ja. Inte om vi bygger släps. Det kanske skulle ha varit bra. Vi behöver 4 där och 5. 6 släp. Alltså dubbel så mycket som vi hade. Så jag antar att vi tillverkar det, eller? Ja, just det. Då blir det en sån, ja. Oj, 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 oj. Är det en flinta? Är det kol? Kan man inte sätta ihop det med de kolen? Här är en flinta. Bra, så vi har en hink. Vi har det så mycket. Oj, nu börjar det regna ute. Ja, nu börjar det regna lite ute, ja, som sagt. Det kanske man inte... Jag måste bara titta hur man gör. Trä kanske, söker man på. Nej, nej. Så kanske. Kommer det fram lite här. Jag skulle vilja ha... Antar. Sånt. Här. Det behöver jag göra i den. I den. Oj, vad gör jag nu? Bam, den där. Ja. Och vi har. Vi kan det till den. Ja. Ta 6 lab. Så gör vi så. Då lägger vi dem i lilla fickan här. Bam och bam. Då har vi dem. Bam. Okej, det vart lite mörkare. Men, ja. Vad är det? Så, nu kan inte endermannen komma in här. Nu kan man bara hoppa lite. Annars kan man hoppa. Ta sönder den här. Så kan man hoppa lite längre, ja. Bam, bam. Och här. Ser du? Så att, ja, det är det som är skillnaden. Ja. Oj, oj, oj. Ja, det var det för den här videon. Hoppas att ni tyckte den var lite rolig. Den kanske inte var det roligaste ni har sett. Men en sak. Jag måste kolla igenom. Det är. Här nere. Oj. Bam. Och här har också. En kompis till mig satt upp ett litet crafting table. Alltså typ så här arbetsbänk på svenska. Vad är det då? Är det så mörkt här? Vad mörkt det var den här lilla. Ja, här kan vi ha kol om vi vill det. Det är väl bra. Antar jag. ja. Men... Jag antar att det var det för dagens video. Och ja. Det regnar väldigt mycket här så att... Ja just det där tror jag. Just det. Ja just det där tror jag. Jag vet inte hur jag ska få bort den. Nu står jag precis under det här. Jag kan inte hoppa upp till det. Fast jag skulle kunna... Nu blir den här videon lite längre kanske.
För att jag måste ta sönder det där tornet. Jag skulle bara visa att man kunde hoppa ända därifrån när jag hade sängen här ute. Och sen landa på sängen. Men jag tog ganska mycket skada. Sen vet jag inte hur jag fick ner mig, utan det gick väl inte så bra. Jag börjar ta bort den här. Den hamnar alltså där nere. Kan jag ta sen den där? Ja, det kunde jag. Ja, då kan vi bara... Väldigt mycket gjorde jag. Ja. Sådär eller? Och där uppe ja. Så. Det är inget jag vet där uppe på taket va? Nej. Det här går ju väldigt långsamt, därför tar vi den här också. Som går väldigt långsamt, därför tar vi den här som går lite snabbare. Ja, det gick väldigt mycket snabbare. Tror jag. Ja. Hej då! Nu ses vi i nästa imorgon och på onsdag och på torsdag och på fredag och på lördag och på söndag. Sen ses vi inte mer utan nästa vecka så är det bara vecka utan videos. Och sen efter den veckan då kommer det videos varje dag, varje den veckan varje dag. Är det så man kan säga det eller? Jag vet inte om ni fattar det, men nej. Hejdå! Babidi, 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 babidi.